Berätta nu vad du tycker om svenska myndigheter med körkortsregler och sådär, som att köra för fort. Ja, jag tycker de kan ta och lägga sina pengar och sin energi på viktigare saker än fortkörare. Oh,
du har aldrig kört för fort i hela ditt liv eller? Nej. Det har aldrig hänt och det kommer aldrig att hända. Nej.